Ja, då hade jag tänkt spela två låtar, för att det är det vi ska göra. Och jag tänkte spela en bra låt och en som jag har gjort själv. Den första låten är ju en Blomgren. Vi kommer tillbaka till Blomgren hela tiden. Den här låten lärde han sig av Gabriel Ekeroth, som var hans lärare. Så ja, 1700-tal åtminstone är vi på just nu. Vinterhalvåret så heter den Snön faller. Och på sommaren så är det på det viset att man tar upp tempot lite grann på den, så blir den 40 och då heter den också Snön faller.